ni sett då? Ja, nu kommer sommargästerna. Det är som Egyptens gräshopper. Så det säger man, du tycker inte om sommargäster nu? Jo, nog tycker jag om dem. Nästan hela rasket är ju stockholmare. Och resten är ju egentligen bara skrev det också.
8 7 7 7 6 6 6 5 5 4 4 3 3 2 2 1 1 8 8 8 7 7 7 6 6 6 5 5 4 4